snuddar lite vid vad Annika sa så här inledningsvis. Ja, vi är definitivt inte det första initiativet på området digitalisering. Och nu står jag här inför er som grand jury och ska försöka övertyga er varför vi är annorlunda. Och när vi går härifrån idag så hoppas jag att ni i alla fall ska ha någon slags liten bild av vad vi ska göra. Och kanske också en bild av hur ni på något sätt skulle vilja bidra. För det absolut viktigaste i ett sånt här uppdrag, det är ju formellt en offentlig utredning. Men vi är en ovanlig utredning på så sätt att vi är den vanliga utredningen, så en standardutredning. Skickar man in en fråga till en utredare som går hem, sitter där på sitt kontor, utreder, kanske stämmer av med kunskapskällor av olika slag, kanske samlar in stora mängder fakta som ska behandlas, analyseras. Och sen levererar man en utredning och då är uppdraget klart. I det kan det ligga förslag på policyförändring. Det kan finnas stora eller mindre förändringsförslag och slutsatser. Vi ska utreda, det ska vi absolut. Men vi ska också göra sånt här. Jag gör mitt jobb absolut bäst när jag är ute och försöker förstå problemet. Det IT-politiska målet, att Sverige ska bli bäst i världen på att ta tillvara digitaliseringens möjligheter. Det målet lanserades första gången i slutet av 2011. Då hade en stor mängd arbetsgrupper suttit med i runda bordsamtal. Antingen från departement eller från olika andra instanser. Idag är vi Maria här från Utbildningsradion som satt med i en sån runda bordsdiskussion. Tanken med det var att tanka av så många som möjligt. För att den här digitala agendan som målet var med de här runda bordsamtalen skulle bli så heltäckande som möjligt. Jag brukar säga så här, digitalisering idag, det är egentligen likadant som elektricitet. Man kan välja bort det. Man kan leva ett helt liv utan att vara digital. Men man missar rätt mycket. Man missar dels väldigt mycket nytta, men man missar också väldigt mycket nöje. Och för att vara en anställningsbar person idag, att vara en aktiv samhällsmedborgare idag, så måste man vara digitalt delaktig. Men när vi tittar på det här med digital delaktighet så märker vi dessvärre att det är många som idag väljer sig utanför. Jag ska alldeles strax återkomma till det. Det hela började här. Ni kanske lite så här diffust i bakgrunden kan urskölja. Där är Anna-Karin Hatt, IT- och energiministern, som är huvudperson, mamma till den digitala agendan kan man säga. Det finns ju alltid ett ansvarigt statsråd som initierar och driver sådana här initiativ. Och Anna-Karin, hon är min minister. Men hela regeringskansliet, tack vare de här runda bordsamtalen, har ju varit med på det hela. Och det är ju den enkla anledningen att den digitala agenda, Anna-Karin finns ju på näringsdepartementet. Men det här är inte en näringspolitisk fråga bara. Det är en näringspolitisk fråga, absolut. Men det finns ju många, många fler områden. Och den digitala agendan, för att dela upp det enkelt, kan man säga, rör sig inom fyra teman och omfattar totalt 22 politikområden som spänner över precis allt man kan tänka sig. Det första är naturligtvis att utveckla tjänster som människor upplever som lätta och säkra att använda. Det står Västtrafik här, men alla ni som åker runt i Stockholm eller någon annanstans med digitala biljetter vet att för att åka med accesskort eller så, man behöver ju inte veta hur det fungerar. Tack. Man behöver inte veta tekniken bakom, men man måste kunna lita på att det fungerar. När jag sätter in ett antal 100 kronor på mitt accesskort så vill jag veta att de här pengarna finns där. När jag anlitar bank, när jag handlar böcker, när jag kanske anförtror mina personuppgifter till en sajt, så vill jag vara säker på att de stannar där, att de inte hamnar i fel händer. Förtroendefrågan är otroligt central. Vardagssäkerhet är alltså en otroligt central del i det här första delområdet, lätt och säkert att använda. Dessvärre kan man inte se den fina teckningen här som Per Axbom på stiftelsen DigiDel har tagit fram. Men vi kanske kan lägga upp dem tillsammans med posten. Vi kanske kan göra det. Den här alltså visar hur det fördelar sig, vilka som idag använder digitala tjänster och möjligheter, vilka som inte gör det. Alltså hela 1,2 miljoner vuxna svenskar som av någon anledning har valt att sluta för det digitala. Super! 1,2 miljoner svenskar.
då gissar många, ja men det är säkert funktionshinder eller pengar eller annat som gör att man inte tar del av det. Nej, 2/3 av den här gruppen är inte digitalt delaktiga för att man ser inte poängen med det. Det finns ingen omedelbar upplevd nytta med digitalt. Och det här är en stor käftsmäll till alla teknikutvecklare, systemutvecklare och andra som har skapat miljöer som antingen upplevs så krångliga eller så onyttiga att man inte vill. Eller i värsta fall, om det här är en myndighet. Nu råkar Skatteverket ha jobbat väldigt bra med sina digitala tjänster. Undersökningar visar att de är väldigt uppskattade. Men om man är någon, en myndighet eller annan som i sina medborgarkontakter erbjuder en digital tjänst som fungerar dåligt, hur tror ni det påverkar förtroendet för den myndigheten? Jag var på seminarium tidigare i morse med Annie Lööf där hon sa från scenen att svenska myndigheter kan bli så jättemycket bättre på att hjälpa. Då handlar det om företagare, företag att våga bli digitala. Men det handlar också om oss enskilda medborgare. Om myndigheter har ambition att bli allt mer digitalt serviceinriktade så måste man göra det möjligt för alla. Oavsett man är gammal, ung, svenskfödd, etniskt annat ursprung, funktionshindrad, så ska det vara möjligt. Tjänster som skapar nytta, det här är den roliga dimensionen. Det kan vara entreprenörskap och företagande. Det här är en bild av en magnetröntgenkamera som ni dessvärre inte kan se. Men vården är ett område där man genom en obruten vårdkedja från första primärvårdskontakt ända in i kanske mer kvalificerad vård, provtagning, laboratorieanalyser, behandlingar, eftervård, uppföljning, hela vägen till forskning. Om man genom att ha en obruten kedja här, tror ni att det ökar patientsäkerheten? Såklart att det gör. Och det ökar också möjligheten till följeforskning kring olika typer av sjukdomstillstånd. Men det ökar också möjligheten till felsökning. I Sverige kan man inte lämna in ett plan- och byggärende i annat än fysisk form. Vartannat plan- och byggärende i Sverige kör in i väggen. Men det går inte att ta reda på om det finns en systematisk anledning till varför. För de hänger i mappar på 290 byggavdelningar på 290 svenska kommuner. Yta för förbättring, eller hur? Skola, kompetensutveckling i arbetslivet. Det är också områden som ryms här. Och det här är områden som påverkar oss alla. För vi är ju alla på något plan vårdkonsumenter, skolkonsumenter, antingen som elever själva eller som föräldrar, i ungdomsskolan eller senare i år. Tillgång till kultur är ett annat område. Men för att allt det här ska funka så behövs det också infrastruktur. Dels så behövs det bredband ut med tillräcklig kapacitet. Bredbandsforum jobbar redan med uppdraget. Där är målet att i princip alla Sveriges hushåll ska ha tillgång till 100 megabits kapacitet 2020. Vi är redan på god väg att uppfylla det målet redan tidigare än så. Men det här är ju jätteviktigt. Om man vill bo utanför storstadsregionerna, om man vill bedriva entreprenörskap utanför storstadsregionerna, så måste man ju också få tillräcklig kapacitet. IT-zon för samhällsutvecklingen är också superviktigt. Frihet på nätet. Det är inte alla länder som kan skriva och säga vad man vill. Vi har en helt unik historia av det här. Jämställdhet, miljö, vår roll i världen, vår relation till andra länder är dimensioner som behandlas här. Så det, som jag förstått det här, att, ja, jag försvann bilden helt och hållet. Jag tänkte att ni skulle få se vilka vi är i kommissionen som jobbar med den här digitala agendan. Men som ni förstått, de här 22 politikområdena är ju gigantiskt jättestora. Och hade ni sett den här bilden så hade ni sett ungefär 6,2 personer. Vi är transparenta, vi är transparenta. Det är bra, myndigheter ska vara transparenta. Ja. Alltså jag misslyckas här i igen. Gå hem och träna. Vi är ju naturligtvis en väldigt liten myndighet, för det är det det är. Vi ska inte göra jobbet själva, utan vi ska involvera många andra. Dels andra myndigheter som också har uppdrag som redan är på banan, men också företag, organisationer, frivilliga, ska alldeles komma in på mitten. Jag tänker bara lite snabbt snudda vid. Så här har formulerat nedbokat vårt uppdrag, och det här kan ni nästan läsa. Vad vi ska göra är att vi dels ska utifrån den här agendan jobba med det IT-politiska målet, att Sverige ska bli bäst i världen för att ta tillvara digitaliseringens möjligheter. Vi ska också samverka med massor av organisationer för att öka digitaliseringen. Vi ska titta runt hörnet, se vad som är möjligt.
Sånt som vi redan idag ser går att göra, men sånt som vi kanske inte ens i vår vildaste fantasi. Om någon för 5 år sedan hade sagt till mig att jag skulle vara fullständigt beroende av en så här stor plastbit med en skärm som jag kunde liksom fingra på, då hade jag skrattat och sagt, ja, eller hur? Men så är det. 2015 avslutas vi. Och fram till dess så ska vi komma med 3 delbetänkanden. Det första har vi redan levererat. Det känns nästan komiskt att jobba med digitalisering och stå här och hålla i papper. Men vi är enligt svenska regler tvungna att trycka. Vi tryckte en minimal upplaga, så få som vi behövde. En till varje riksdagsledamot enligt speciell procedur. En till massa officiella instanser och 1 till mamma. Och 1 till Kungliga biblioteket. 1 till Kungliga biblioteket, sant, sant. Framsidesbilden här är på ett sånt här projekt som kan göra mig nästan lite kär. IT-guide heter det. Och det rullar i Örebro. Där man har samlat ihop ett 20-tal ungdomar, tonåringar, mellan 15-20 ungefär. Med icke-svensk bakgrund. De åker runt på äldreboenden runt om i Örebro län och lär pensionärer surfa. Det är fantastiskt. Så här sitter en ung kille som heter Dan Ungayen och visar 3 stycken saliga seniorer. Alltså, skicka runt boken, får ni se hur lyckliga de är. Man kan nästan bli religiös. För grejen är att det här kostar ingenting att genomföra. Ungdomarna jobbar ju volontärt. Det här är deras volontärarbete. Är det här överförbart i övriga Sverige? Ja, visst är det det. Och där, för att komma tillbaka till vad Annika var inne på från början. Det här är där jag hoppas vi ska kunna åstadkomma nytta. Vi ska se sånt som redan funkar. Lyfta upp det och synliggöra det. Och göra det möjligt för andra att göra samma sak. Eller uppmuntra de som redan är på god väg. En sak som är helt unik för oss, som inte har funnits i tidigare utredningar av det här slaget, det är det så kallade frivilliga signatärskapet. Att företag, organisationer, andra myndigheter, Annikas företag till exempel, kan kliva fram och säga, ja, vi gillar den digitala agendan. Vi ställer oss bakom den och vi kan delleverera till den på något sätt. Här ser ni faktiskt loggorna, det verkar som det är lite RGB-varning på det här. Blå. SABO, allmännytta. Driver idag runt om i Sverige tillsammans med berörda kommuner försök inom till exempel energieffektivisering, inom till exempel vaktmästeritjänster och mitt pet peeve, inom äldreomsorgen. Bara i Västerås kommun har man genom att vända sig till äldre som kan tänka sig en digital hemtjänst i klartext. Jag behöver någon som tittar till mig på natten. Men jag tycker att det är bättre att istället för att någon kommer in i min lägenhet med en nyckel så tar vi det här på nätet istället. Jag blir inte väckt. Det kommer inte in en främmande människa i mitt hem. Hemtjänsten behöver inte åka ut till massa ställen. På ett enda år frigjordes det 16 miljoner kronor bara i Västerås, bara på detta. Vad kan man använda 16 miljoner kronor till i äldreomsorgen? Naturligtvis till sånt som kräver fysisk kontakt. Det kanske är en äldre som får duscha en gång till i veckan. Eller kanske får komma ut på promenad rent av. Sånt här kan jag också bli lite religiös över. För det här är alltså att ta sånt som redan finns, som redan funkar, och använda det någon annanstans. Vi har precis lämnat det här första delbetänkandet som nu vandrar runt. Och någonstans måste man ju börja. Så första fokus sätter vi på sakområdena digitalt innanförskap och jämställdhet. För att det på något sätt påverkar alla de andra sakområdena. Är man inte digitalt delaktig och är man inte jämställd så kommer man inte vidare. Och det handlar om entreprenörskap och företagare. Eller kompetensförsörjning. Skola, undervisning och kompetens. Ja, ingen behöver argumentera ens en halv sekund om varför skolan är het just nu. Och när Skolinspektionen i fjol höst i sin stora granskning av IT i skolan visar att det är ner till den enskilda läraren. Det hänger alltså på en enskild lärares kompetens och insats om det händer någonting i skolan. Och naturligtvis är de beundransvärda. Men det måste finnas bättre fungerande system än så. Och här har vi fintat systemet. Vi har tillsatt en expertgrupp bestående av riktigt skolkompetenta. 8 barn i åldrarna 7-18 år är sedan 2 veckor tillbaka lilla kommissionen. De är våra kommissionärer och ska lära oss hur skolan kan fungera bättre digitalt. Deras lärare är mer som deras assistenter. Och det de alla har gemensamt, kommissionärerna och assistenterna, så är det att de på olika sätt har fått det att fungera i sina respektive skolor. I Boden, i Umeå, i Jonsred, i Skara, på Gotland, i Visby.
så har de fått det att fungera. Så vi ska tanka av dem varför fungerar i era skolor och vad kan man göra i andra skolor baserat på vad ni har lärt. Vad finns då i det där delbetänkandet som åker runt? Jag vill låta er hinna ställa frågor, det är därför jag kör på lite nu. I vårt första delbetänkande så målar vi lite kartan för att vi ska kunna på något sätt mäta dels vad vi är nu men också kunna mäta förändring. Så måste vi veta dels vilka som är på banan, dels vad de gör, dels vilka insatser som redan kanske är på rull, rent av i hand. Men vi måste också se hur vi ska mäta. Så vi har kartlagt dels vilka aktörer som finns inom de här 22 sakområdena. Är ni intresserade av delbetänkandet så finns det digitalt format på digitaliseringskommissionen.se. Där finns det bland annat, ni vet sådana fina fyrrutingar, Boston-matriser. Där vi då har stoppat in vilka aktörer har mandat, vilka aktörer är drivande. För då kan vi med en enkel ögonblicksbild se, det här är ett område, jämställdhet är ett exempel, där det inte finns någon aktör med mandat som också är drivande i frågan. Det kan vara ett exempel på ett område där vi måste lägga in mera krut. Medan vi på andra områden, till exempel entreprenörskap och företagarna, kan se ja, men i övre högra kvadranten så finns det Vinnova och Tillväxtverk och många andra initiativ och myndigheter. Men vi kanske kan se att vi tycker de skulle göra andra saker. I det första delbetänkandet så har vi inte lämnat några skarpa förslag. Utan vi har nöjt oss med att rita ekosystemet som det ser ut. Vilka som är där i digitala Sverige, vad de gör, på vilka sätt de hänger ihop med varandra. Och också lite grann om vilka insatser och åtgärder som är på rull. Vi har också tittat på de fyra senaste stora utredningarna som har jobbat med IT. IT-politiska rådet, vi har tittat på globaliseringsrådet, en stor studie från IT- och telekomföretagen. För att se, där fanns många bra förslag. Så att inte vi utreder samma sak en gång till. Vi tittar på det förslag. Det kan vara så att när förslaget lades så var världen inte riktigt mogen för det. Det kanske inte fanns lagringskapacitet, tillräcklig kompetens, fungerande infrastruktur och så vidare. Så vi lyfter upp ett avsnitt i delbetänkandet är top of the pops, bästa förslagen ur de gamla utredningarna. Så att de inte blir bortglömda. Vi håller också nu på att bygga upp en slags databas där vi ska samla all kunskap vi bygger upp för att det just inte ska stanna. När vår historia är slut i slutet av 2015 så ska någon kunna använda det vi har påbörjat och driva det i hand. Om den här inte hade varit så utfört så hade det världens sötaste elefant. Han är så jättesöt. Det är ju lite hur äter man en elefant överhuvudtaget. Och vi har, och det här är jag jätteglad över, vi har faktiskt vad jag brukar beskriva som ett olydighetsdirektiv. Utredningar har ju ofta väldigt tydliga roadmaps, det här ska ni titta på, så här ska ni leverera det. Men våra direktiv säger, ni får äta den här elefanten precis i vilken ordning ni vill. Det lägger ni upp själva. Men, nu ser ni det så här inte, men det här är en hönsfot. Här gick hela poängen förlorad. Bajs också. Men, säger våra direktiv, om ni skulle se andra typer av djur än elefanter och tycker att de ser värda ut att gnaga lite på, gör det också. Det här är otroligt insiktsfullt av politiken. Det de säger är att, jo, vi tog fram en digital agenda 2010-2011. Men vi är medvetna om att utvecklingen går så rasande snabbt. Nya plattformar, nya tekniker, nya standarder, nya människor, nya sätt att samarbeta, nya plattformar. Ja, listan kan göras hur lång som helst. Eftersom det kommer att hända så mycket längs vägen, och vi ska jobba ända till 2015, så är det insiktsfullt att säga, ta er friheten när ni ser att det behövs. Det här har jag varit inne på. En väldigt viktig del är just att lyfta fram det som funkar. Men också att skapa plattformar för dels att lyfta upp, synliggöra de som har gjort något bra. Synliggöra de som har löst ett problem. Det vore ju jättedumt att Sveriges alla 290 kommuner, var och en för sig, ska sitta och utveckla en modell. Men med det kommunala självstyret har de rätt att göra så. Men ingen säger ju nej till en smart lösning som någon annan redan har bekostat. Det kostar på att vara den som går först. Så om någon redan har löst ett problem så välkomnas det ju stort av alla de andra som gärna vill lösa samma fråga. Och sist av allt, när vi ser områden, och det är här som jag är så otroligt nyfiken på att höra vad ni har att säga. Det är här. Vi behöver ju hjälp att formulera problemet, eller problemen. Vad är det egentligen vi behöver lösa? Och vad är det som är mest prioriterat?
Vårt första halvår, vi har ju rullat sedan i oktober nu, har vi ägnat åt dels att kartlägga aktörer. Jag har pratat med otroligt många människor i allt från kulturarv, rymdfart, broprojektering, fastighetsförvaltning, you name it. Och ställt frågan, lär mig om ert problem. Så med det som sista fråga så släpper jag golvet fritt. Lär mig. Några spontana frågor? Eller kommentarer? Eller kommentarer? Yes. Vänta, jag ska hänga med här. Nu ska jag bara rycka ur en liten slant. Så, nu är jag till och med mobil. Nästan. Nästan, så. Säg gärna vad du heter då. När det kommer till digitalisering är människors fördomar och rädslan för det lika. Jag har precis försökt få ihop en debattartikel om just vård och hur mycket man skulle kunna spara på att ha mätinstrument hemma hos patienter som behöver mäta ofta och så. Och då kommer det här, ja men det är farligt, tänk om det här hamnar i orätta händer. Och förklara för folk att idag går saker och ting via post, det försvinner post varje år. Vi vet inte var de hamnar heller. Det finns säkra system att jobba även när det kommer till digitalisering. Men jag vet inte, hur jobbar ni också med det för att liksom informera folk att det finns säkra sätt. Det är inte bara posten som är säker. Du gör en otroligt viktig reflektion, för att egentligen handlar det, som i så många andra situationer, om förtroende. Vi måste kunna lita på systemen, att de hanterar våra processer på ett integritetsfullt sätt. Och en intressant sak är ju, ni har ju säkert alla läst om missbruk av journaler, där fel personer läser journaler. Det är ju inte systemens fel, utan där är det ju faktiskt personer. Lite samma sak som om jag skulle börja mig ner i din portfölj här och ta din plånbok och gå ut härifrån. Om jag som människa väljer att göra något som jag vet är fel, så skyller man inte, ska man inte skylla på systemet. Det är en pedagogisk resa. Det är naturligtvis så att det kommer att ta tid att övertyga alla. Några är redan övertygade, och då tror jag att det är bra att använda dem som goda exempel. Just Västeråsfallet här är väldigt intressant, eftersom man ju vände sig till äldreomsorgspersoner som då frivilligt ville testa tekniken. Och när man sen undersökte efteråt hur de upplevde det hela, så svarade i princip alla att de tyckte det var mindre integritetskränkande med den här internetövervakningen än att en fysisk person, som de många gånger inte ens kände, inte ens visste namnet på, kom in i deras hem på natten. Om man genom att lyfta goda exempel, och sen tror jag att man kommer få jobba väldigt mycket öga mot öga. Bilden ni såg från IT-guide som cirklade runt är ett bra exempel. Ett annat är ju SeniorNet, där IT-kunniga seniorer lär icke IT-kunniga seniorer. Men det goda exemplets kraft kombinerat med det personliga mötet. För det tror jag inte vi kommer ifrån i just den här första övertyg- och kunskapsfasen. Så teknik, säker teknik och människor. Hand i hand. En annan reflektion, Johan. Säg vad du heter, Johan. Ja, Johan, tack för hjälpen. Johan Lange. Ja, och ledarskapet måste hänga med här. För att det här digitala gör att allting flyter ner i nya hål, och då måste ledarna vara tryggare. Så att vi skulle behöva ha en sån här, vad heter det, PC-satsning som är under gång. Det borde vi göra med alla ledare i Sverige. Det gammaldags ledarskapet är minst lika stort problem som rädslan. Vanans makt. Man måste förstå sig på det här med att jag kan idag, när jag jobbar med ett deklarationsombud, antingen göra det på nätet eller på papper. Så länge den här pappersvarianten är lättare, för det är lättare att skriva så här än att gå in genom system. Skattemyndigheterna har blivit bättre. Men det var någon som jämförde att betala på postgirot med OCR och att skriva ihop sådana här gamla lappar som fortfarande går att hämta ut från Nordea. Och det här med att skriva på papper går fortare. Det är någonting som inte synkar här. Och det kommer tillbaka till ledarskapet, för att om ledarna tycker att det här är viktigt, så kommer det att hända. Och då måste man ge mer makt till folket. Ner på i flödena där folk sitter och jobbar.
Inte att chefer sitter som jätteproppen orvar. Det är jätteviktigt. I princip allt jag har sagt det håller jag 100% med om. Kompetensfrågor. Just den här skolinspektionsundersökningen som jag pratade om tidigare visade ju att när den enskilda läraren ibland direkt på kollisionskurs med sina skolledningar ändå fick det att fungera. Och det här är ju ett jätteproblem. För det är ju inte bara i skolan utan jag menar, oavsett i offentlig förvaltning eller i privata företag. Det är de i ledningen som sätter villkoren. Det är de som vet vart de styr pengar. Det är de som vet vad de satsar kompetensutveckling på. Även här tror jag på det goda exemplets kraft. Och lite peer-to-peer. Om vi kan samla upp ett nätverk av antingen skolledare eller andra chefer som går lite i bräschen och blir lite förebilder. Goda förebilder är bra, man kan känna igen sig i dem själv. Och sen den andra frågan, det här med förhandel eller digitalt. Även där, de som utvecklar systemen måste hela tiden utgå från ett användbarhetsperspektiv. Digitalisering, vi måste ta tillbaka digitaliseringen från teknikerna. Det här är inte en ingenjörsfråga, det här är en samhällsfråga och en användbarhetsfråga. Det kommer jag strida för så länge jag kan stå upp och klackar. Och det är rätt länge. Kan jag fråga? Fråga? Reflektion, kommentar? Okej, okay. Vad gör jag? Caroline, kan du hålla i? Så, nu ska fotografen filma sig själv. Precis, nu ska jag fotografen filma. Jag har 4 frågor. Ja, nummer 1 så vill jag ta upp det här du sa om journalsystem. Säkert. Alexander Bard har ju... debatterat en hel del både för HBT-grupperna som i vissa fall har vissa könssjukdomar men också för personer som är till exempel mentala problem. Därför vi vet att om jag har en diagnos av någon mental sjukdom, schizofreni eller borderline och så vidare och så bryter jag benet. Det har ju ingenting med varandra att göra. Och man vet ju enligt undersökningen att jag kommer ändå förmodligen få ett sämre vård än vad du får som inte har en borderline eller schizofreni för mitt brutna ben. Och här har vi ett problem och tydligen så har jag förstått så många som har just de här mentala diagnoserna idag går ju alltså till privatläkare för att idag kan du göra det. Nya förslaget om jag har förstått det rätt så får du alltså som läkare inte ersättning från staten om du inte är intvingad i det här nya journalsystemet. Vilket gör det, vad ska de här gruppen göra som då vill hålla det här separat? Ska de behöva vara tvungna att åka till Estland eller Tyskland eller någonting sånt där? Det finns faktiskt en lösning. Problemet är ju kärnt. Mm. Och därför finns det en lösning som nu är på gång. Jag träffade i förra veckan en grupp från Socialstyrelsen som har till uppdrag att titta på dels hur kommunerna jobbar med e-hälsa, naturligtvis ur ett journalsystemsperspektiv, men också för att titta på hur man på olika sätt ska kunna skapa fredade zoner, sånt som är personligt känsligt som man inte vill att samtliga behandlande personal. Om vi säger till exempel att jag hade en schizofreni-diagnos och precis som du beskriver, jag skulle också bryta benen, då kunde jag i min journal säga att det här är min personliga zon och endast de här namngivna vårdgivarna får komma in i min personliga zon om det inte är medicinskt relevant. Mm. Alltså om du till exempel har råkat ut för en svår bilolycka och blöder hjärnan. Ja, precis. Du har råkat ut för en så massiv trauma att du som person inte kan själv ta ställning. Informed consent pratar man ju ofta om. Det är ju så att i vården så får man ju inte ge en behandling till en person som inte vill ha den. Men i vissa tillstånd då man inte har möjlighet att ge sitt aktiva medgivande. Men eftersom problemet är känt och Socialstyrelsen ser ju naturligtvis en stor samhällsnytta i att alla har harmonierande system. Det kan ju vara så att något i den medicinering vi får för ett av tillstånden kan vara direkt farligt. I kombination med en annan. Men det borde man å andra sidan kunna göra rent datamässigt. Ja, precis så. Att medicin A går inte upp med medicin B. Eller att det kanske kommer upp en liten varningsflagga som säger till vårdgivaren att obs, kontakta ansvarig läkare med inblick i den här affären. För då skulle man ha hanterat just den här integritetsaspekten. För det här med förtroende, det går ju otroligt mycket hand i hand med hur man upplever sin integritet. Nästa fråga som hakar på lite sjukdomssektorn kan man säga. I
Italien, förvånande nog, och USA, så finns det lagstiftning som säger att webbsajter eller internetmedia, mobilsajter, som då publiceras av myndigheter måste enligt lag vara tillgängliga för handikappade. E-delegationen hade ju det, eller det är inte de som lades ner. Jonas? Värva, precis, tack. De som lades ner hade ju det som ambition, men det finns fortfarande inte i lag. Varför inte det? Jag kan ju se att webbriktlinjer som du tog fram är en väldigt bra lista. Som Hans von Axelsson på Handelsen brukar säga att om man gör det tillräckligt för alla så gör man det samtidigt lättare för oss. För alla som inte har funktionsnedsättningar. Jag kan inte svara på varför det inte är bra. För den tycker jag att ni ska ta men med här, absolut, det här är en fråga. Jag tycker ju själv att tillgänglighet är en otroligt bra fråga. Alla former av tillgänglighet. Jag tycker att som myndighet, eftersom man då har ett helhetsperspektiv och vänder sig till alla, inte bara medborgare utan alla som bor och lever i Sverige, oavsett om man är medborgare eller inte. Ja, sen får man också tänka på att ni vet att ungefär, jag tror att det är en fjärdedel av alla över 50, det här vet du Jonas, ses som synhandikappad. Det vill säga, har man för liten text så är det svårt att hantera. Och jag menar, ska man lägga över mer och mer på webben så måste ju seniorerna kunna tillgängliggöra sig här också. Ja, eller så även för yngre människor, jag menar, jag är astigmatiker. Om man lägger en vit text på en brokig bakgrund så blir det i princip myrornas krig för mig. Mm. Ibland kan så enkla saker vara väldigt utestängande. En annan fråga. Jag läste en av Göteborgstidningarna här om året. Jag kommer inte ihåg om det var Göteborgsposten eller Göteborgstidningen. Att Göteborgs kommuns kaffebudget är större än IT-budgeten till skolorna. Upprörande. Eller så dricker de på tok för mycket kaffe, det måste vara hälsovårdigt. Och jag menar, som du sa tidigare, kommunerna har ju ett självstyrande, men vad gör man åt såna här saker? Det var 9 lärare per dator. Vi jobbar ju väldigt nära SKL med Sveriges kommuner och landsting. Dels för att de har ju kanalerna ut till alla. Även här kan man ju titta på det goda exemplet. Om vissa kommuner har fått, de har tagit fram fungerande modeller. Det kommunala självstyret gör det ju svårt att trycka på någonting uppifrån. Själva syftet med det kommunala självstyret är just att de som själva känner bäst tillvaron och verkligheten där ska kunna också styra över det. Men så det här är ju en prioriteringsfråga. Och jag tror att det finns en ganska betydande skämskuddefaktor i det. Kanske jag har just tänkt ut dem här. Ja, men utan att reflektera över Göteborg eller någon annan kommun. Kanske rent av en digital kommunranking. Ja. Och så ohyggligt pinsamt det skulle vara att komma på plats 278. Det är ju faktiskt någonting som, det här borde vi skicka till Pernilla Rydmark, som de gör webbstjärnan som involverar alla skolorna i, så borde ju de kunna göra så här. Hur är liksom IT i din kommun ur ett skolperspektiv? När vi tillsatte lilla kommissionen, den här expertgruppen som jag just berättade, då jobbade vi just med webbstjärnan. Genom webbstjärnan hittade vi lärare runt om i landet. Så utmärkt organisation med bra kontakter. Sen har jag en sista fråga, och det gäller att IT-branschen har ju sagt de senaste 15 åren eller så där att det är en enorm kompetensbrist. Det finns inte jobb att fylla. Trots att vi har en arbetslöshet, men det är ju lite fel kompetens och så vidare som handlar där. Men vi ser att länder som Kanada aktivt går ut och säger vi har startat visum. Du kan komma från Sverige och få jättebra villkor för att lägga din startup i Kanada. Och likaså om man har rätt kompetens, kom till Kanada och bilda ditt nya liv. Jag skickade den här frågan till Annie Lööf via Fredrik Posse som frågade mig, ska jag fråga Annie någonting? Och hon bara sa det, nej men jag har i princip ingen budget. Och sen inför internetdagarna i höstas så kom det här upp igen. Så jag tog faktiskt och ringde Migrationsverket och sa, vad gäller? Och då visade sig det att egentligen så kan man ju ta in vilken person utanför Europa som man vill om man har ett gott skäl. Och de har rätt liksom, kompetens som inte finns i Sverige. Men dessutom så kan vem som helst komma till Sverige och starta ett företag förutsatt att man har en liten buffert för att liksom de kostnaderna, och sen ska Migrationsverket titta på, verkar det här en rimlig affärsplan? Men det här vet inte ens Migrationsverkets presstjänst.
Det vill säga, där tycker jag att det finns en enormt sätt, eftersom i USA pågår en jättedebatt att man har skärpt och stängt ner startat visum. Och det här är en debatt som pågår. England har öppnat upp nu för samma sak. Så vi börjar ju halka efter, för i Sverige så är det så här, ja men vi tar in jättemycket flyktingar och det är positivt. Men vi annonserar inte och säger att du som är jätteduktig, kom till Sverige för här har vi en bra klimat och liksom, kom hit och bygg ditt företag. Och det handlar ju just om de här digitala IT-företagen. Mm. Så den får du med dig. Det finns, det är bara att göra reklam. Mm. That's it. Jag plockar med den. Ja. Någon annan som har några frågor? Reflektioner? Ja. Tack så hemskt mycket. Det är så jättebra att vi filmar det här. Ja. Jag skulle inte kunna lite andra. Presentera dig gärna. Erik Apsedis heter jag. Jag jobbar med mobila appar och jobbar med telekom väldigt mycket. Och även e-handel. Jag ser varje dag otroligt mycket brottslighet. Alltså i form av att försöka att hacka sig in, försöka lura, försöka falska kreditkort och så vidare. Jag har kontakt med Europol, jag har kontakt med oändligt antal banker. Under de sista 5 åren så är det en bank som ens har hört av sig och ställt lite frågor. Det beror ju på att det är ofta små, det kanske är 500 spänn hit eller 200 spänn hit och så vidare. Men det är ju samma personer som utför det, så det är totalt sett för dem så är det ju kanske 1 miljon. Och det är givetvis oftast inte i Sverige som det här. Men det drabbar ju både svenska bolag och andra. Och polisen upplever jag gör absolut ingenting. Vi har ett fall i Sverige egentligen, och det är med Instagram fallet som liksom har kommit någon mart. Jag tror att om det ska finnas någon form av trygghet, därför att de här äldre som det ofta handlar om, som inte känner sig trygga, de läser ju tidningen trots allt. Och de ser ju då de här hemska sakerna som händer och folk får sina kreditkort kapade eller fjärde. De måste ju kunna känna sig trygga att det är någon som faktiskt gör någonting åt dem här. Jag menar på Efterlyst, hur många cyberbrottslingar har liksom flugit förbi? Där är ju inga, men det är där den stora kriminaliteten finns även i framtiden, så det är ju en del av det måste finnas. Jag tror att det måste finnas ett aktivt New York-modell, att man går på varenda liten mini-brottsling, kanske skyldighet från banken att rapportera varenda kreditkortsbedrägeriförsök i detalj måste liksom rapporteras in, så man både dels får statistik men framförallt också kan se precis som du pratade om, se sambanden mellan de här olika. För att kunna identifiera dem, för det är oftast inte särskilt många. Jag kan ju inte på något sätt säga att den bild du tecknar är ju alldeles riktig. Dessvärre är det ju så med all typ av brottslighet att brottslingar är ju ofta väldigt kreativa. Man hittar alltid ett nytt sätt och de brottsbekämpande insatserna ligger ju ofta steget efter. Redan innan internets tid så var det nog samma sak, även om internet har skapat helt nya möjligheter. Framförallt för internationell brottslighet. Och det här är ju ett område som är komplext, för att det dels handlar om den efterspanande, men sen också om den rättsskipande. I vilket land har ett brott egentligen begåtts? Om en bedragare sitter i Sydostasien via servrar som kanske finns i Ryssland eller i Nordamerika, kommer åt ett bankkonto i Sverige. Och jag tror att just komplexiteten är en käpp i hjulet, för att det är väldigt svårt att närma sig det här. Men jag vet att diskussioner pågår på EU-nivå, jag vet att diskussioner pågår på internationell polisiär nivå. För det är egentligen flera olika frågor på en och samma gång. Dels teknikfrågan, att skapa så säkra system som möjligt att det är svårare att ta sig in. Och det är ju utveckla branschens. Men sen är ju också den du efterlyser, alltså den rättsskipande sidans del. Och det här kräver ju förmodligen väldigt omfattande internationella polisiära samarbeten. Så det kommer ju krävas väldigt, väldigt stor kompetens i de internationella rättsvårdande nätverken. Vi är väl inte där idag, men jag tror att det är nödvändigt att... Men det gör sig absolut ingenting, ja. Det är det som är absolut noll. Det kanske är så att bilden är att det inte görs något, men jag tror att det görs mer än vad man kanske ser på ytan. Jag ser att jag gör ganska mycket, det vet jag. Pratar med dem också. Men alltså, bankerna gör ingenting. Det är klart att de har avdelningar som utreder och så vidare. De utför det på något sätt. Men det kostar för mycket att utreda varje enskild sak som gör att man inte ser sammanhanget, inte ser det stora i hela. Identitetskapning är ett annat jätteproblem. Varför har Klarna tillåtits
göra så att varenda svensk som byter på det här matar in sitt personnummer godtyckligt överallt och sen hoppar loss på det. Och personnummer som sprids över hela, och det är ett kreditkort liksom. Mm. Vi tar med den här frågan. Jag håller helt med om att den är otroligt viktig. Jag skulle vilja bara hoppa på en enklare fråga där, och det är ju alltså allvarliga hot och trakasserier på nätet, för det är oftast en svensk brottslighet, och där polisen gör ju absolut ingenting. De skriver av det så fort det händer. Ja, för det är så märkligt. Det här har jag reflekterat väldigt mycket över, att det som skulle falla under offentligt åtal som ärekränkning eller olaga hot eller annat, om det framförs i ett annat medium. Mm. Jag har ju väldigt, väldigt många vänner som bloggar. I synnerhet, det är många kvinnor här i rummet, väldigt många kvinnor som bloggar, som får möta en alldeles fasansfull mängd hot, hat, trakasserier, och ibland så går de rent av över gränsen och söker upp personer fysiskt. Här behövs det extremt mycket kraftfullare åtgärder. Framförallt så behövs det, som i alla kulturmiljöer, jag menar, internet är en ny kulturmiljö. Alla nya kulturer behöver regelverk. Ni minns kanske tidigare i vår när de här upploppen i Göteborg efter bildpubliceringar, där många höjde rösten och sa usch, internet är så farligt, barnen får inte vara på internet. Men det vore lite grann som att säga att trafiken är så farlig, vi släpper inte ut våra barn i trafiken för då blir de påkörda. Vi måste snarare lära våra unga, och inte bara unga för den delen, rätt mycket invektiv flyger ur vuxna tangentfingrar också. Vi måste lära oss alla att det här är en ny kulturmiljö där vi måste ta med hyfsat hänsynsfullt bemötande. Men för också att komma till rätta med de här, ofta är det ju extremt spårbara personer. Ja, men ofta så, har det ju varit fall där den som blivit utsatt faktiskt har lämnat IP-nummer, adresser, korrekta namn, och det läggs ner ändå. Jajamän, och det här är fruktansvärt upprörande. Och därför är jag så otroligt glad, jag vet inte hur många av er som känner Mårten Schultz, som är jurist, nätspecialist, som precis har lanserat en gratistjänst där de som är utsatt för hot och hat på nätet ska kunna få gratis juridiskt stöd. Och det här är ett jättebra initiativ. Jag har kontaktat honom och sagt att det här vill vi naturligtvis följa. Dels för att vi vill få en kunskap och kännedom om hur hatet och hoten på nätet ser ut, men också kanske få följa med och se om det här kommer att få någon slags effekt på det bemötande. Jag menar, om jag utsätts för kränkningar, hat och hot om våldshandlingar av olika slag, det ska naturligtvis inte vara okej, oavsett man gör det öga mot öga eller per brev eller per nät. Nej, och som du sa också med jämställdheten, i och med att det är en påfallande stor andel kvinnor som råkar ut för det här. Och det får inte vara så att icke-beivrade hot av det slaget tystar behövliga. Jag menar, det finns många röster. Vi ska högt i tak i vårt samhälle, många röster ska kunna debattera. Man ska inte kunna skrämma någon till tystnad. Det vore förfärligt. Helt ovärdigt ett demokratiskt samhälle. Jag börjar säga, Sara Herlin heter jag. Jag jobbar med flera företag, men mest utomlands med företag som heter Imagine Scandinavia. Så att jag ger mycket information, mest positivt om Sverige för att folk ska komma hit. Men jag arbetar också mycket med svenska företag utomlands. Men det, jag skulle faktiskt bara säga ett tillägg till det. Nu har jag flyttat hem sista månaden och är så otroligt. Jag har upplevt många sådana här hot, både privat och i när jag skriver, och är så chockerad över att vår information är så lättillgänglig. Det är otroligt svårt att gömma sig. Så att om det är någon jag är arg på, Sara Hallin, ja, då finns det två. Och hur än man tar bort sitt namn överallt ifrån, så går det fortfarande på sajter som Rättsligt att till och med betala för att få information och inte gå att ta bort. Och det är ju ett sätt relaterat självklart till att skydda, så att man inte ens, i alla fall de här som uppsöker personligen, så att folk inte är så rädda för att blogga eller säga vad man tycker. Jag tycker att liksom det steget bak är rätt otroligt. Det gäller ju inte bara att uttrycka sig utan överlag. Så jag tycker det är en jätteviktig del att, om du kan ta med dig den också, att man ska kunna, vem har rätt till ens uppgifter om inte en själv? Vad menar du då? Jag menar, jag kan ju publicera någonting om dig och du kan säga ta ner det där, och är inte ärekränkande så, utan du menar officiellt. Jag menar att om jag är arg på dig för att du publicerat det där och hotar dig,
så ska jag inte kunna hitta dig så lätt om du har sagt, om du känner att jag vill inte att jag ska kunna bara googla ditt namn. Okay. Googla på Ratsit och säga att här bor du, du tjänar så här mycket pengar, du finns här, jag kan betala för ditt personnummer och hitta dig för 2 sekunder. Så det är egentligen bara lite skyddande. Det går ju egentligen in i ett steg innan. Yeah. Yeah. Självklart ska man jaga de som vet rätt och hitta ändå, men det kan ju stoppa det. Jag tror att det är väldigt svårt när man väl har tillgängliggjort information av olika slag, så det är väldigt svårt att dra tillbaka den. Så att jag tror att ett sådant steg är kanske inte ens möjligt. Däremot så tror jag väldigt mycket på att sätta in mer resurser mot de som begår kränkningar. Alltså att på samma sätt som alla andra påföljder, så ska man uppleva risken för en påföljd, risken för ett straff som så betydande att det verkar avhållande. Alltså det ska... Det är lite grann som självskanningssystemet på Citygross. Eftersom det skulle vara så ohyggligt pinsamt att stå där i avstämningskassan och inte ha skannat den där yoghurten, så är det nästan som att man skannar saker 2 gånger. Det ska alltså vara så extremt plågsamt pinsamt. Så jag tror väldigt mycket mer på ett noggrann uppföljning. Alltså de som begår såna här saker, de ska känna konsekvenser. Absolut. Inte det ena ska utesluta det andra. Det är Johan? Här finns ju goda exempel. Företagarna ihop med polisen jobbar ju mycket fokuserat på det här med att jaga bluffakturor. De har faktiskt börjat gå ner för första gången. Men man måste ha polisen bakom, annars så händer det ingenting. Mm. De måste få inse att det här kommer svida mer än det ger fördelar. Så vi lever i ett öppet samhälle, det är så är det. Har vi någon sista fråga innan vi rundar av? Ja. Jag tänkte återgå, Jana Einar i Wikimedia Sverige, jag tänkte återgå till din kaffekassakommun där. Och man kanske inte behöver göra så komplicerat att det offentliga ska ta fram rankingssystem, utan bara göra bokföringen öppen så att alla kan se den, för då kommer folk att granska det i alla fall. Alltså mer transparens i systemet. Finns det digitalt och inte finns några personuppgifter i det, så ut med det bara. Ja. Det är bra. Det vore bra. För vi jobbar ju alla med offentliga pengar. Både kommunen och vi statliga verksamheter. Och om någon väcker mig 2:30 på natten och frågar vad jag använder de där pengarna till, så ska jag kunna svara på det. Tycker jag i alla fall. Ska vi avsluta med Jonas? Kom in sent, jag vet, så jag kanske, ja. Kanske har tagit det. Men... Jag kan presentera det för er som inte känner. Förlåt. Jonas Söderström heter jag. Bara kasta in en sak så här. Så att, Arbetsmiljöverket har en enda föreskrift som rör att system, IT-system ska vara bra och enkla att använda. Det är från 1998. Vad gör Digitaliseringskommissionen för att, hur jobbar ni med Arbetsmiljöverket för att driva på en modernisering och en uppdatering av den delen? Du menar föreskrift från 1998 skulle behöva moderniseras. Jag är helt överens med dig. Jag känner inte till den här föreskriften, men du har gett mig en bra tråd där. Vi ska ju naturligtvis jobba. Digital arbetsmiljö är någonting som för inte särskilt många år sedan berörde det några få. Idag berör det alla i alla yrken. Och för livslång anställbarhet så är ju... Jag vet folk som drar sig från att byta jobb för att de inte tror att de har tillräcklig IT-kompetens för att kunna söka och få ett annat jobb. Jag vet folk som drar sig för att byta jobb därför att man vet vilket CRM-system som de har på det där. Annonseras ut. Nej, men som sagt, arbetsmiljö är jätteviktigt och nu blev jag riktigt nyfiken. Jag tror bestämt att jag ska ringa Arbetsmiljöverket. Jättebra! Säger vi, tycker jag, tack till Lott och ger henne en fin applåd.